Hallåsan och välkommen tillbaka till Skillnadens trädgård. Jag heter Sara Bäckmo och det här är en serie där du får följa med maj till augusti när jag odlar här i min köksträdgård. Jag odlar i zon 3, Småland söder om Växjö. Och det jag gör just nu det är ju att förbereda det som är mitt mittenkvarter. Min köksträdgård består av 5 huvudkvarter. Och det jag gör nu är att försöka gräva 4 stycken små gångar som möts här i mitten där jag står. Och sen ska jag gödsla. Jag har ju rensat innan och vattnar också innan det är dags att börja och plantera och så och greja. Och hela det här förberedelsearbetet är ju precis så som jag beskrev i förra avsnittet för det kvarteret som finns här borta. Ja, under veckan som gått har jag gjort klart hela det här kvarteret. Jag är så nöjd. Alla växtplatser är rensade, jag har gödslat och bevattning med droppslang är monterad för hela kvarteret. Så bit för bit jobbar jag mig igenom odlingen för att förhoppningsvis mycket snart kunna börja plantera ut. I år är jag lite senare än vanligt med att just plantera ut växter. Vissa år börjar jag redan i mars. Men just i år har jag valt att göra annorlunda. Jag vill göra grundarbetet riktigt ordentligt för några platser som har varit lite eftersatta. Och då har de tidigaste grönsakerna istället satts i växthus där de ger skörd medan jag jobbar vidare ute i köksträdgården. Och i det här större tunnelväxthuset har jag redan skördat sedan mars ungefär. Alltså visst ser det läckert ut. Jag blir så glad av att se alla mina växter som man vill flytta in här. Om du vill följa med i min vardag i odlingen och se när jag planterar och sår och höra mig berätta om problem och liksom allt det här vardagsnära i odlingen så vill jag gärna bjuda in dig till Skillnadens medlemsgrupp. Vi är ju ett stort antal odlare över hela Sverige som delar sina odlingsvardags i Skillnadens medlemsgrupp. Så du kan bli medlem och betala månadsvis eller årsvis och hänga på och få massor av extra material från min odling. Och det är väldigt uppskattat både av mig och av medlemmarna själva. Och du hittar all info om medlemskapet på just sarabackmo.se. Den här fantastiska kålen som jag sitter och fingrar på, det är en ny kål, i alla fall i Sverige i år, som många odlare har sått. Och det är en portugisisk kål som man skördar blad för blad, så att bladen själva är väldigt mjälla. Superläcker, så vacker tillsammans med den mörkt gröna svartkålen, sommarblommorna som jag har planterat här. Oj, här inne är det 30 grader varmt. Det är dags att öppna och ta av sig lite kläder. Så här är det att i natt har det varit minus 4-5 grader utomhus. I det stora tunnelväxthuset så har det varit minus 3 grader. Och här inne har det varit 5 plusgrader.
Jag har en frostvakt som jag kan dra igång om det väntas bli riktigt kalla nätter. Men i natt har det bara varit den här bubbelplasten som har skapat ett extra lager och hållit den här platsen frostfri. Så 4-5 plusgrader har det varit här inne i natt och det är jag jättenöjd med. Och kruxet för många av oss som odlar nu, det är ju att vi har så sjukt mycket plantor som vi har odlat fram under vintern och våren. Jag har tomater, jag har kronärtskockor, massor med paprikor och chilisar och sommarblommor, rotselleri, jag vet inte allt. Och nu vill man ju bara få ut grejerna, eller hur? Landen är förberedda, allting är färdigt, men det går inte när det då är -5 grader på nätterna. För då stryker de här grejerna med. Och jag ser nu i sociala medier jättemånga odlare som har ställt ut, man har chansat, man har glömt plantor ute och så vidare. Och då är det ju kört. Det stendör när det är så här kallt ute. Så, vad gör man istället? Man måste hitta en strategi för att ta hand om plantorna, se till så att de kan hålla sig fina, fräscha och pigga och vill växa vidare. Liksom. Så istället för att sätta ut plantorna eller låta dem stå och stampa i pyttesmå krukor, så tycker jag att du ska lägga en timme på att skola om dina växter. För då kan de stå i kruka i ytterligare kanske 2 veckor medan temperaturerna utomhus stabiliserar sig. Så jag ska härmed hämta den mest kritiska backen. Ni får stanna utanför för att annars så immar kameralinsen igen totalt. Men här har jag en back med tomater. Blandade sorter. Och som då fortfarande står i de här första 7,5 centimeters krukorna. Och det är lite törligt för dem att göra det. Växer de dåligt, förbrukar all näring, all vätska, får inte plats i krukorna. Då är det mycket bättre att lägga en stund på att skola om dem. Så att de är fina, stora, kraftiga plantor sen när det väl är dags att sätta ut dem. Och det kanske blir här hos mig i zon 3. Vad ska jag tippa på? Det kanske först är i slutet av maj nu, om den här våren fortsätter med den här kylan. Så då gör jag ett bättre grundarbete och kan behålla mina plantor fina. En liten balansakt. Så. Det här är en av de tidigaste tomatsorterna som jag odlar. Det är en busktomat som heter Whippersnapper. Och den börjar ju redan blomma nu. Kommer ge skörd av små röd, nästan rosaaktiga tomater. Och en del undrar om det verkligen gör någon skillnad att skola om tomaterna som bara för den här korta tiden. Man tänker att vi har ett spann nu på några veckor som vi behöver hålla växterna vid liv. Och då tog jag med en tomat som jag skolade om för ungefär 2 veckor sedan. Titta. Den är också planterad i kompostjord som bara är spetsad med hönsgödsel, precis som jag gjorde idag. Och den här är ju kanonfin. Titta, vilken jämförelse. Så det händer väldigt mycket när växten får mer
space runt rötterna, mer näringsrik jord som håller också fukt på ett bättre sätt. Så lägg de här extra minuterna på att skola om. Det är så värt det. Ett skäl till att bära ut sina plantor och till och med plantera dem är ju såklart att det blir platsbrist. Och det här är ju klurigt och det är svårt för alla odlare oavsett hur länge eller kort man har odlat att härbärgera alla plantorna. Så det talar ju för att sätta ut dem. Men då måste man prioritera så att man verkligen sätter ut de växter som är köldtåliga. Och på den listan har vi till exempel olika kålsorter. Här har jag pak choi till exempel som är sådd på den här växtplatsen. Jag har också spenat. Så alla kålväxter, spenat, sallad, persilja, vissa löksorter och sånt kan man dundra ut redan nu. Och sen har vi en lista med en hel del av de här mer värmekrävande grönsakerna som också sås väldigt tidigt, som har lång utvecklingstid. Och de vill vi ju inte sätta ut för att då är risken stor att vi förlorar dem och sen har vi inte tid att så nytt. Och på den listan hittar vi tomater, paprika, chili, physalis, kronärtskocka till exempel, rotselleri och en hel del andra. Och de måste man vara lite mer försiktig med. Alternativt att skydda jättenoga. Och för de flesta av oss så har vi möjlighet att skydda. Men vi är inte mer än människor. Vi glömmer, vi hann inte, vi blev sjuka, vi tänkte inte på att allting sånt där. Och för att säkra sig mot det så är det allra bästa att ha plantorna på en frostfri plats. Då vet du lite grann om varför det faktiskt är nästan tomt i mina land just nu. Jag prioriterar att ha växterna fina på en frostfri plats en tid till. Och hur länge är då det? Jag odlar jättemycket efter väderprognosen. Jag har 2 väderappar i telefonen och varje dag så tittar jag flera gånger i prognosen. Och det är just för att hålla koll så att jag vet att jag är ute liksom i god tid med saker och ting eller kan planera och ha framförhållning. Vi har oftast här där jag bor 4 grader kallare än nattemperaturen i prognosen. Natten mot lördag, idag är det fredag, så har vi plus 1 grad i prognosen. Igår så sa den 0. Och då vet jag att det kommer att bli svinkallt. Då är det inte läge. Och därför gräver jag istället. Om du vill veta hur jag prioriterar efter just väderprognosen så kan du kika på www.sarabackmo.se efter tips. Och likadant sök gärna efter både videor här på Youtube och också artiklar på sarabackmo.se om du undrar någonting över de metoder som jag använder vid omplantering eller växterna som jag odlar och sådär. Det finns massor av info. Nu gräver jag vidare och sen ses vi nästa vecka. Då ska jag visa hur jag sår de här
snabbväxande, värmekrävande sommargrönsakerna som bönor och gurkor och såna här grejer. Det ska bli jättekul att sätta igång med det också. Ha en fin vecka så ses vi snart igen. Hej då!